tycker nog att vakna 04.30 är lite överdrivet. Så det ska bli jättekul att åka och spela. 04.30. Tomstugan. Åh, hejsan. Nu väntar vi på tåget i Härnösand. Ja. Och en väldigt intressant grej med Härnösand station är att de inte skriver ut vilket spår tågen ska gå från förrän man är på perrongen. Så man måste besöka alla perronger. Man får gå runt och kolla. Är det här? Nej. Nej, gå till nästa. Är det här då? Nej. Nej. Jag bara tänker, det låter som ett ganska opraktiskt system, men det var, vi kom också från parkeringen och inte från väntsalen, ja. Så det var nog därför. Det luktade inte illa och allt fanns. Det kändes inte som det var kiss på golvet. Så bra tåg. Det var också en bra dörr att den gick igen och sen kunde man låsa. Det är alltid roligt med sådana automatiska dörrar som ska låsa automatiskt när den går igen. Ska man trycka snabbt? Ja, och sen precis när den stängs. Sitter man där och så är man jätterädd att det snart ska komma. Tada! Allt om medicinhistoria i Västerbotten. Hur gick det till förr i tiden? Så lite hemskt ut. Man skulle strukna lakan, står det. Ja, det är viktigt. Då blir man friskare. Det har också varit. Sa Florence Valentin, tänker jag så. Men jag menar den andra Florence. Nu är vi i Luleå. Vi är i Luleå. Det känns som att klockan är 10. Ja. Det känns jättekonstigt att vi ska spela idag. Vad skulle du ge bussresan för betyg då med 1 och 5? 5 av 5 i värme. Det mycket typ, varmt. Man behöver inte frysa. Nej, det var ju bra. Så nu mår jag lite illa. Jag tyckte han körde bra. Ja, det kändes lugnt. Det var lugnt. Skönt. Lugnt och skönt. Man kom fram fort, men det kändes inte som att man skulle dö. Vilket det ju ibland kan kännas när man åker i vissa bussar. Okay. Nu går vi och letar upp vårt vandrar här. Eller? Nej, vi går till... Det går till navet för att spela. Mm. Det var lite grej. Ja. Right. Jag fattar ingenting. Vi har ju varit i Luleå tidigare, men då kom vi till stationen. Nu kom vi till busstationen, så jag fattar ingenting. Mattias bara, där är navet, ska jag bara... Ja. Är det tungt, Mattias? Ja, jag har gjort en väldigt fin lösning på alla mina grejer där. Som också gör att jag ser väldigt intelligent ut när jag går omkring. Men du är också väldigt väl paddad för om du skulle ramla. Hur som helst. Här var det! Han får intonera efter mig och så är det hans fel om det blir dåligt. Så gör vi. Här är ju unikum i våran värld. Vi,
andra band brukar ha rider, det är man kan beställa grejer, man får backstage, mat och sprit och sånt där, konstigt. Och det brukar vi aldrig ha någonsin. Det har vi inte gjort idag heller, men de har varit förutseende och fixat en buffé. Vi har till exempel chips i två varianter. Man kan ta med sked, om man är riktigt ung. Vilket jag gjorde. Bananer, vi har skumtomtar, vi har flera olika sorters fruktdrycker och mineralvatten. Mm-hmm. Och skålar och liksom samla sitt snaska, det är ju, det här är ju ofattbart. Vad heter du? Petter. Du spelar i Traces. Ja. Och var också en av dem som såg syndromet på vår allra första Lapland Woodstock-spelning. Ja. Det är ju ändå fräckt. Vi tänkte verkligen att det inte var någon där. Ja. Att någon kommer ihåg det också. Hur känns det inför kvällens bravader? Ja, det är kul. Det känns jättekul. Mm. Har ni haft många spelningar? Jag vet att ni spelade i somras, men hur länge har ni hållit på? Vi har hållit på sedan förra sommaren, så vi har haft ett par. Ja. Ganska många. Är det hårt eller mjukt? En bra blandning av båda. Har vi något. Det ser vi verkligen fram emot. Det är vi som har bokat det. Men ja, vi vet precis. Ju inte hur ni låter. Det ska bli jättekul. Om det är så att man gillar ett band som man inte har sett, så kan man boka dem, så får man se dem. Och man får hänga med dem. Man får hänga med dem i logen. Det är ju bästa. Det är dagens tips. Sightseeing i Luleå. Ja, nu är vi i parken som jag inte vet vad den heter. Men den är ju känd för att bland annat vi har spelat på scenen som är upplyst i Råtta Vårta på Luleå Pride i somras. Just det. Ja, och Traces har ju också spelat där på samma scen i somras. Mm-hmm. Det är fantastiskt. Mm. Du löjlar precis som du vill. Tack så jävla tomten. Vi ska bara komma ner. Men alltså, nu känns det bra igen. Jag var så himla trött i morse och jag kommer aldrig orka. Och så hade jag ångest för att jag var så trött. Bara, hur ska jag orka det här? Men nu känns det bra, nu när man har kommit igång liksom. Ja, när man är i Luleå är det, man är glad. Är det här? Det vet jag inte. Ja, det är det. Ja, det är här. Vad fint det var. Ja. Här är frukostbuffén. Här är frukostbuffén. Mottor, cheese doodles, pommack. Ja. Det är ju det jag brukar. Hela kostcirkeln. Kolla. Två handdukar var. Och två godisar var. Det måste ha varit någon slags typ läkarmottagning eller någonting. Kolla lysröret bakom. Just det. Välkommen till tandläkare Larsson. Ja. Och sen när man väntar på att lägga sig så. Kan man hänga vid sitt barbord. Men om man ska göra något mer seriöst så kan man sitta här vid sitt hemkontor. Jag kan visa det också. Det är lika bra. Så har man en tomte som sitter och bedömer om man gör ett bra jobb eller inte. Med Böda katten, det var så långt ifrån. Det var så långt ifrån när vi spelade en avsnitt till tillsammans. Så jag fick fan ångest alltså, innan. Jag kommer inte ihåg. Lisa har fortfarande inte lyssnat på våran. Har du inte? Mm. Men jag tycker jag är så full. Nej, vi var i England just nu. Jag har så full röst och jag säger dumma saker, så jag orkar inte det. Då blev vi intervjuade, då kändes det som att fan, det här blev inte kul. Alltså. Det kändes som krystat och så här, typ, jag kände att jag trodde att jag var mycket roligare än vad jag var. Man bara, nej, det var jättebra. Nej, jag tyckte det var jättebra. Jag tyckte det var jättebra. Jag lyssnade på det. Ja, det lät ju jättebra. Det lät, alltså, jag på det blev ju som roligt ändå. Mm. Men. Det sen har vi ett komiskt geni här borta i soffan. Nej, svinrolig, tyst. Och sen kommer du med så här legendariska one-liners som bara... David, han är i bakgrunden, men när han kliver fram, då är alltid den roliga. Ja. Vi känner kanske att den här sista låten så hade vi behövt
hjälp. Är det någon i norra hospitalet som skulle kunna hjälpa dig? Ja! Yes! Kan vi göra det tillsammans? Ja! Ja! Ah, det var en dröm. Stor applåd! Eller hur? Tänk att bara våga gå upp och göra det här. Det är sjukt. Ja, vi ska spela en sista låt. Den heter Idioterna och nazisterna. Och då kan man tänka på den här idioten. För ni vet. Några idioter i era liv. Folk som sabbar, folk som är elaka, folk som ser folk som problem. Som tycker att vissa människor inte får älska vilka människor de vill. Som tycker att vissa människor med fel hudfärg inte får göra vad de vill. Folk som är bara elaka mot andra människor. Kort gott. Idioter. Sammanfatta med två ord spelningen. Fullt oss. Kanske? Mm. Ja. Mm. Ja, det var jättefint. Ja, fint. Ja. Jättekul. Och så kul att vi fick gästartister sista låten. Ja. Så det... modigt och bara, är någon som vill upp på scen? Ni är helt oerhörda, ni har aldrig hört det förut. Nej, det är köttade. Ja, de var... Så kul. Och det var en kille som kom fram och var jättepeppad på ett annat liv, en annan planet. Och det är ju väldigt kul. Bara så bra budskap och det gjorde hela min dag. Och synd att jag stängde av kameran, annars hade ni hört det live. Nu får ni höra det refererat från mig istället. Ah, nu ska vi se på Norra Hospital. Ja! Och det var egentligen en rysk låt, eller sovjetisk låt, av en kvinna som heter Janka Degileva. Som var en cool punktjej på 80-talet. Som drog runt med de andra punkgubbarna. Så där lite underground. Vi tänkte fortsätta med en låt om den absolut blå dystopien vi någonsin har träffat. Låten heter Motström. En, två, tre, fyra! Glömma bort det bra när jag är mellan spelningar. De går lätt detsamma, tänkte jag. Ja, det var så jävla ösigt. Jag önskar att jag kunde vicka huvudet sådär, men alltså, jag får ta någonting natt. Det är åratal av träning. Det ser så jäkla coolt ut. Alltså, och så vaknar man dagen efter. Bara, ska vi fatta så jävla mycket? Det är ju... Hur funkar dina hörapparater när jag spelar? Alltså, jag är ju dubbla med... Har du hörapparater? Ja, medfödd. Men jäklar, men du hör alltså trumman också. Lisa hör för mycket och jag hör för dåligt. Jag är super like a bat. Jag hör diskant. Jag har liksom en konstig... Och jag är ju tvärtom. Ja, jag har förstått att du är... Men mitt problem egentligen på de platta, det är ju att jag inte hör kaggen alltid på vissa låtar. Och det var därför jag slog ut ackorden på vissa låtar. För han bara, fan... Är det kaggen nu? Eller så var det för att jag gjorde lite vajsängen. Gjorde du det? Ja, när vi som kom bort, det var det jag som skulle göra något
Nå häftigt fel. Och då var oj, oj. Vad säger nu? Vad gör vi nu? Hur var det nu låtit? Det var skitbra allihop. Tusen tack. Ni med. Det var kul faktiskt. Det spelas in. Är det en vlogg? Ja. Vi kör turnévlogg. Ja. Säg något bra. Säg något jävligt intelligent, du är ingen press. Något intelligent? Nej. Oj. Det var inte, förlåt, jag är gitarrist, det är svårt. Men säg då, en, två, tre, hipp, hipp. Hurra! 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 Vad ska du göra nu? Ska du ut på krogen? Ja, precis. Tack för en jätterolig spelning. Ja, tack själv. Ja, jättegärna. Ha det bra. Klockan är 8:02. Det är väldigt lagom tid att sluta en spelning. Sista spelade klart 28. Ja. Ja, så ska man ha det. Det var jättefint, det var jättemysigt. Vi har aldrig sett eller träffat Traces innan. Nej. Så de hade ju kunnat vara jättedåliga och idioter. Men det var såklart inte. De var svinbra och alla var jättesnuttgulliga och trevliga. Och sen såklart... Coola och jätteduktiga. Och sen såklart Norra Hospitalet, de visste ju att de var jättebra och jättesnuttiga. Ja. Så det blev ju bara... Ja, underbart. Ja, kul att spela för unga som verkade uppskattade. Ja, man tänker att vi tänkte att vi mest skulle störa folk som var där av andra anledningar. Men det känns... Nej, de var där på listan. Eller i alla fall ganska många. Många. Ja, det var fint. Tack så mycket. Ja, jätteroligt. Tänk att det blev av vår knasiga idé som vi inte trodde skulle bli av. Det var en idé vi hade. Det är dagens tredje tips. Jag har en konstig idé, skriv till någon. Det kanske är så att de hakar på den. Okej, vi har kameran riktad mot oss. Och så får ni se vår reaktion när vi kom till Härnösand. Och får se norrskenet. Kolla, men det här är ljusa sidor. Ja, jättemycket. Ha ha ha.